Welcome to the theater. I am Barnes, the stage manager. The portals to save Medivh lie upstairs, but first, you simply must see our show. You simply must see our show. Okej. Okay. Så swashbuckla Barnes alltså. Då är vi här. Pompous Thespian, Onyx Bishop, Kalle Grandmider, Arcane Giant och Wicked the Witch Doctor och Moat Lurker. All right. Fett fancy. Ja. Quite fancy. Ser vi så tror jag. Det är nog lagom. Julian, prepare the performance of a lifetime. Okej. Face. Ser ut att ta bort tracken också, tror jag. Eller vi kör no deck mode, kanske. Nej, vi tar bort den helt. Den är bara ful i vägen. Så. Nu kör vi. Mot lurken med Purify combo. Vi har ju inte Purify än. Det är ju synd. Vad fan är det en gubbe? Behöver vi hålla quickshot då? Sure. 3-4. Quickshot 3-4. Okej. Okay. Så... If you don't have Romulus, summon him. Okej. Ha. Ja, men den kostar 4 mana, så man kan döda den direkt och sen... Ja, men jävlar. Nej, vad tråkigt. Explosiven är ju mindre flexibel, så vi spelar den först. Nice play order. Okej. Okay. I'll take it. Detta funkar inte på EU. Nej, det är bara ute på NA. Det släpps alltid innan på NA. Ska han spåna massa gubbar nu? Nej. One day I'll be a real knight. Så det är 4-droppen. Vi tradar här. Fan, han måste ändå trada där så också. 4 mana för en 4-2 känns inte värt det. Wow. Okej. Tack. Quickshotar vi 4-2 så hjälper han bara sen igen. Wow. Memes alltså. We are not prepared. Den var low blow alltså. Den var riktigt dålig. Den var riktigt jävla dålig alltså. Jag drar ett freezing tror jag funkar. Så om man tar tillbaka den till handen kan de spana en ny sen. Ja, men den kostar 6 mana så hon kan replaya den. Hon gör det. En deadly shot lär vi inte få i så mycket användning ur så. Tempo Mage kommer klara denna easy. Ja, Tempo Mage är nog lätt bäst alltså. Except mice. Except mice. Nu åker vi på Flamestrike. Säkerligen. Dum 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 dum. Vänta, hon spelar Cellar Spider. The fuck.
Okej. Äntligen har jag Karazhan, BRB. Okej. Det var bara tre bossar nu, va? Det var fyra första och ingen. Nej, ja, just det. Det var för att det var prolog.